Åh gud, jag är så politiskt korrekt. Jag tar bara emot tills min stjärt blir spräckt. Men först ska vi bara be om förlåtelse. Vi på Mr. Sveriges TR har gjort ett fel, och det var i förra videon när vi skulle referera till Freja så råkar vi säga henne och hon. Men i själva verket är Freja en hen, och därför ska man säga hen om. Detta var någonting som hände i manuskrivet som blev fel, och det gjorde att jag råkade läsa upp fel saker. Så det här var en sak som blev helt fel i researchen, och vi ber jättemycket om ursäkt för er som blev triggade av det och mådde dåligt utav det. Jo, om jag fick 50 öre för varje kön som fanns, då skulle jag ha en krona just nu. Amen, hallå där, jag som är Hasseluten här på YouTube. Och välkommen ska du vara till en ny video på min kanal. Och visst är det kul att vara tillbaka. Det är så jävla kul. För idag så ska vi prata om människor som har kul på andras bekostnad, i någonting man kallar pranks eller buserier. Ja, vet man, knackade på dörren, det plingade på dörren, och så sprang man därifrån och gömde sig i en buske och tittade när moster Agna gick ut. Och vem var det som plingade, som stängde hon dörren igen? Så det var liksom ett prank OG. Det var så jag prankade när jag var ung. Idag så är det en helt annan sak. Och ibland när man prankar, då kan man ju själv tycka att det är jävligt kul, men den man prankar tycker inte att det är lika roligt. Och när man går lite too much, när man går lite för långt i sitt buseri, så kan det ibland sluta på ett sätt som man kanske inte först hade tänkt då. Och detta utspelar sig rakt framför ögonen på oss i ett klipp vi ska titta på nu. Jag kan säga också att det här klippet är lite småsikt i början, men det kommer fan balla ur och kommer bli jävligt kul i slutet. Så just bear with me, stanna till slutet så kommer du se vad jag menar. Hej allihopa, i den här videon så tänker jag göra ett nytt försök, och jag tänker pranka min pojkvän. Den här tjejen ska alltså nu göra ett så kallat lyric prank. Och det är när man skickar ett, textrader från en random låt till någon som inte riktigt fattar vad du håller på med. Så det man gör är att man väljer en låt, och så börjar man skicka sångtexten del för del till den här ovetande personen då. Och så ser man då hur den här personen reagerar. Och hon ska själv få berätta vilken låt hon har valt. Jag har i alla fall valt en bra låt, tror jag. Den Hannah Montana-låt, som jag tyckte jag hade sett på svenska. För jag antar att han inte hört den låten. Tycker du inte att hon låter lite osäker där? Typ som att jag antar att han inte hört den låten. Men hon är inte riktigt säker. Killen kanske älskar Hannah Montana. Vem vet, eller så vågar hon liksom bara inte erkänna det. Han kanske har berättat det för henne att jag älskar fan Hannah Montana, men du får inte säga det till någon. Och nu råkar hon liksom försäga sig lite här. Ja, vem vet. Sanningen har många vinklar, eller hur? Så det är I Will Always Remember You. Jag tror detta kommer bli bra. Okej, så det har jag skickat. Alltså han kom typ bara, what the fuck. Oh my god. Okej, jag skrev frågetecken. Alltså vad finns det att svara på det här smset du har skickat? Ett frågetecken känns väl jävligt logiskt. Jag svarar, what the fuck. Jaha, okej, tack. Varför säger du tack för? Den här killen svarar så, what the fuck, och ett frågetecken. Något som jag tror att de flesta av oss hade svarat om man hade fått den här typen sms. Man ser på den här tjejen att hon önskar att det var mer drama. Hon önskar att hon fick en starkare reaktion, liksom. Jaja, vi fortsätter kolla. Jaha, okej, tack. Okej, nu känns det att jag aldrig kommer gå på det här. Oj, nu ringer han. Jag iggar. Okej, han svarar. Vad snackar du om? Ring mig. Nej. Ja, det är ju obvious att det här är ett skämt från hennes sida. Så no hate. Alltså grejen är att det här är ju 100% skämt. Alla fattar det, att du försöker skämta. Men det man inte riktigt tänker är hur den på den andra sidan tänker och känner. Den här killen kanske är jävligt orolig just nu. Han kanske blir lätt svartsjuk. Han kanske har svårt att lita på människor.
Och sen får man sån här liksom random sms. Och jag kan själv identifiera mig i det att man kan bli stressad av såna här saker liksom. Och det kan vara jävligt jobbigt, framförallt när man ringer och svarar inte och man får massa konstiga sms. Fy fan, det är en hemsk känsla. Och det man leker med här är ju folkkänslor liksom, vilket är ganska allvarligt och någonting man kanske inte ska göra YouTube-material på. För när den här videon är avslutad, du får dina likes och du får dina kommentarer, så slutar ju inte pranket, utan det här kommer ju skada din personliga relation med den här killen och påverka dig IRL. Och liksom, ja. Han skriver svara. Nej. Another chapter in the book, can't go back but you can look. Fast det är lite konstigt med boken, vi tar nästa. Alltså grejen är, du går emot lyric-logiken. Alltså skämtet är lyric-prank. Det är tänkt att man ska skicka hela textrader från en sång. Och då kommer förmodligen den här personen till slut fatta att det är en sång du skickar liksom, för att det är lite konstiga meningar så här. Men om du hoppar över textrader och skiter i själva logiken och vad ett lyric prank faktiskt går ut på, då gör du inte ett lyric prank längre. Du bara mindfuckar din egen pojkvän. Men, carry on. Ni kommer snart se vad det här kommer sluta. Okej. Och så det var typ hela texten, sen typ började om. Så jag tror han börjar bli lite arg nu. Och han har ju gått på det, så jag vet inte om jag orkar fortsätta. Okej, nu skriver han igen. Och detta är på alertans dag också. Wow! Girlfriend of the year, everybody! Woo! En varm applåd för årets flickvän! Jaha, okej. Tack. Nej. Han skrev nu: om du försöker ge slut kan du i alla fall svara när jag ringer. Jag har ändå tappat känslan för det. Han är inte seriös. Okej, nu måste jag. Han menar lite det. Nu får jag skriva ett prank. Okej, nu var han typ jättearg. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never run. Okej, han svarar inte där. Okej, vad gör jag nu då? Okej, nej men jag får snacka med honom sen bara liksom, jag tror det är lugnt. Det är faktiskt lite jobbigt att titta på, för att ditt kroppsspråk säger något helt annat här. Han kunde liksom inte vara sur liksom. Oh hell no! Liksom. Okej, nej men så ja, det blev ändå ganska lyckat tycker jag. Triggar av det och mår du dåligt utav det. Jag vet inte om det var dålig låt, men jag gick på det i alla fall. Ja, vi vet ju inte om detta är fake eller inte. Kära Albin här, med hjärta bakom sig, kan ju likväl vara med på det här pranket och svara så här för att det ska bli en bättre YouTube-video. Vi vet helt enkelt inte. Men sanningen finns fortfarande där, att folk skulle kunna ta illa vid sig på det här sättet, även fast detta är sant eller inte. Någonting som börjar som en kul grej, en rolig idé, kan sluta ganska illa. Typ som din födsel. De är helt dumma. Har de ingen hjärna? De har ingen jävla hjärna. Kolla, jag har en hjärna. Se här. Suck my dick.
Och det var allting för den här videon. Jag hoppas du tyckte om det om du har tittat så här långt. Om du gillar mitt content, glöm inte för guds skull att subscriba på min kanal. Det är väldigt enkelt, man trycker på en knapp. Och glöm inte heller att sätta på notifications, så att ni får en notifikation på er e-mail eller så här när jag lägger upp en ny video, så ni inte missar någonting. Och skriv jättegärna din åsikt i kommentarerna här nedan. Ha det riktigt jävla gött, så ses vi snart igen. Hej då! Och puss på naven. Ja då. Jag vill bara gilla, kommentera, prenumerera. Så hörs vi. Hejdå!